får köpa krisen i säcken och chansa. Hoppas att han är en riktig jackpot för dig. Det är ju det som är tjusningen med att gå ut och dansa. Att man får med sig gris i en säck hem hos dig. Ibland är det en riktig gris, ibland är det ett svin. Ibland är det en snäll polis som heter Kaj Lundin. Men ikväll har det gått bra, så bra det bara kan. För grisen i säcken är han. I postorders sko och Algots kostym gör jag entré i stora stan. Borås, Borås. Ja, jag vill vakna upp i stan som aldrig sover. Där blir jag kung för en kväll. Kvällen är min. Min är den kväll när jag gör vad jag vill. På Broadways estrad. Då har jag allt. Borås, Borås. Säng, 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 säng. Se på mig, jag är trött, jag är slut, jag är trött, jag är trött, jag är jättetrött. Säng, säng, säng. Bingolotto presenterades av ICA-Kuriren.